Ja, men förstår ni det? Och sen du får vänta, alltid bakom här. Och du kollar på talaren, du kommer att se skatten gå igenom. Ja, det kommer inte komma splitter och grejer. Jag hoppade fan inte, men ja, det borde inte. Jag kan inte se aldrig. Nej, någon tar ett flankträff liksom. Ja. Ja, så, ja, det skulle fan kunna. En ska ha två talare. Jag tror att Fredrik har två talare.